skönt det är att vakna till en ny dag. När man har legat varmt och gott i sin sovsäck av renkalvskinn. Legat på ett snöbolster som göt sig som en mjuk form omkring en. När man igår kväll, uttröttad, utpinad av en dagsmarsch i Sulitelmas 1800-metriga motlut, kastade sig i drivan. Domnade bort som en knappt märkbar prick i den oändliga vitheten mellan 67 och 68 breddgraderna. Det är lurven som agerar morgontupp. Klockan är 6 ungefär och vi ska strax vara igång igen på vår 100-milafärd från Sulitelma-massivets norska fotfäste in över svenska fjällmarker fram till riksgränsens turiststation. 8 grönlandshundar är våra följeslagare. Det är det som ihärdigt stretar i Tonkinskacklarna framför vår 300 kilo lastade släde av sydpolfarare Riser Larsens modell. Vår ledare är kapten Olle Rimfors, svensk mästare i fjällframfart. Han vet som ingen annan hur färdvägarna ska läggas för att minst trötta oss och hundarna. I hans spår går vi vår nordliga Lapplandsväg över marker tunga av snö, tunga att färdas i. Sjönöd under isbroarna i en av fjällbäckarna. Hundarna fnyser lystet efter renstek så bara en av oss kan lämna dem i och för räddningsexpedition. Det är Åke Ditzinger som med en bromsrem från släden ger sig till lassokastare. Hornen håller inte, skriker Olle. Han är tung som katten, alldeles vattenstinn. Hala försiktigt bara, uppmuntrar vi honom och ser med beundran hur rentjuren håller ryggen mot iskanten i enlighet med ofrånkomlig regel vid räddning ur isvak. Kom ihåg det om ni någon gång blir så ren som denne. Ryggen mot iskanten, aldrig magen, för då pendlar benen in under iskanten och drar ner er. Räddningen är ryggsim upp mot iskanten, antingen ni får lov att klara er ensam eller med hjälp av halande räddare. Vi har fått spela rollen av öde i ödemarken. Och det känns riktigt skönt. Hundarna känner säkert en krassare känsla. Besvikelsen över dumheten att ha lämnat en god stek åt sitt öde. Men vi har tillräckligt med proviant i släden. Hundkex och lutfisk åt hundarna. Bacon, ärtkorv, ost, kakao, russin och citronsaft åt oss själva. Allt stuvat i släden efter noggranna viktprov. Vi drar just nu våra skidspår in mot Sveriges land. Enligt kartan ska vi ha ett av kölens riksrösen i vår väg. Lucy, en av spannets parhundar, börjar bete sig som om hon tyckte den nu för oss så lyckligt uppnådda svenska marken brände henne under fötterna. Stopp! Götarike, det hade vi ju så när glömt bort. Lucy är i välsignade omständigheter, men aldrig hade vi kunnat räkna ut att hennes tid var så nära inpå. Se, det är så att Lucy och hennes spannkamrat Bamse kommit direkt från Grönland. Under den långa båtresan över till Norge så tog det den som bröllopsresa helt enkelt. Och nu är båtresans lyckocirkel sluten. Vi har att ordna trivsamt svensk medborgarskap och 3 välskapta grönländare. 3 nya representanter för den mest härdiga av alla de husdjur människan håller sig med. För mannen på Grönland är hans hund ett livsvillkor. En kamrat som under hårda jaktfärder är den som får slita mest ont. Även i en sådan situation som den Lucy nu lyckligen kommit över får grönländarens hund ligga kvar i spannet för att så gott som omedelbart efter födelsevåndan få fortsätta dragarfärden. Hos oss som inte är fullt så grönlandsvilda fick Lucy i alla fall ett par timmars paus.
ska nog hinna våra vanliga 4 mil idag också. Aj, fast! Nej, det gick bra. Såg ni, hela kälken gick över Lucy och hennes kamrater. Men den mjuka snön räddade dem. I 3 veckor har vi gått mot vårt mål. Vi har valt lägerplats för natten, funnit bra grund för ett iglobygge. Under den mjuka ysnön ligger just ett sådant lager hoppressad kramsnö som ger det byggnadsmaterial vi behöver. Alltså slår vi vår igloring. Iglo är grönländarnas namn på de grottor av snö i vilka de bor. Iglo har under de senaste åren blivit till ett extatiskt väckelserop för den sportfriska kategori av människor som inte kan leva utan ett par veckors strapatsvederkvickelse i fjällen. De mäter sin salighet, sin kraft att motstå vedervärdigheterna i den civilisation de måste återvända till efter det antal iglon de byggt längs sin väg i fjällen. Sens rent tekniska sida är kort beskriven denna. Runt den upptrampade igloringen radas grundblocken som formas så att kortsidorna fasas ner parallellställda med spetsiga stödvinklar mot golvet. Grundringen skärs sedan i spiral och på denna reses i inåtlutande korkskruvsform det ena snedskurna snölagret på det andra. Blockbäraren har det tyngsta arbetet, där han får plumsa fram från snöbrottet till den höjdväxande igloringen. Men det mest ansvarsfulla arbetet ligger hos igloingenjören, som för att lyckas ordentligt ska få en så stark snökupa att den åtminstone ska stoppa för ett par mans klättring på den. Nu kommer det mest spännande ögonblicket, nu när toppblocket ska kröna verket. Den i snökupan inneslutne iglobyggaren har nu bara att öppna sin boning för oss andra. Ett iglobygge för 3 man och med den arbetsfördelning vi här har sett tar ungefär 1 timme. Iglon tätas genom att överskottas med lös snö. Bara i toppen lämnas ett lufthål öppet. Vår iglo i dalen står inte ensam länge. Färdemän från riksgränsen kommer och bygger bredvid oss innan dagen är slut. Vid kvällsutfodringen är vi en igloby på 9 man. Vi dricker choklad, te eller kaffe, men vi får nu mer ingen grädde till någondera drycken, för hela förrådet av kondenserad grädde är avsatt till de för Lucy nu alltför hårdkäftade valparnas matbehov. Hundarna har fått sitt kex och sin halva lutfisk, det är deras dagsranson. Ännu en färdig etapp är till ända. Vi vaknar till en dag i maj. Nere i Kungsparken i Malmö, på Hamngatan i Göteborg och på Strandvägen i Stockholm ska flickorna idag komma att bedåra i ljusa lätta kläder. Våren, vinterförgöraren sjunger över det svenska landet. Men här uppe sjunger våren och vintern gemensamt. Och med anledning därav har vi beslutat fira en speciell vårfest tillsammans med pojkarna från riksgränsen. Vi ska göra en fjällbestigning, komma närmare vårsolen än någon annan. Lyng måste vi lämna ner i dalen för hundarnas skull. Och han ställer till en sjudundrande vårgask för våra recensiorer. I skrå skrevar vi oss upp för fjällsidan. Stegar ut varje uns av den muskelkraft och spänst vi under iglosaliga veckor tillägnat oss. O bröder och systrar som tynges av fettbekymmer, som plågar er med Hollywoodkurer och morgonstånkande nyp i alla dågveck och fettvalkar. Detta är den enda effektiva magringsmetoden. Vi är 2 stycken med i den här igloexpeditionen som var så att säga lite halvfeta när vi tog nordgående tåget upp från civilisationens smörgåsbord. Men när vi hade spänstat oss fram över fjällen till riksgränsen
var vi figursköna som den värsta Hollywood-Tarzan. Den ena hade tappat 12, den andra 19 kilo. Kavajerna fladdrade som enmanstält omkring våra peppbefriade kroppar. Olle Rimfors har alltid apelsiner i ryggsäcken och nu väntar vi vår belöning. Här får jag en apelsin av dig, va? Kom och ta den. Vi bryter upp från vår igloby på vår sista etapp. Vi går nu raka vägen ner till riksgränsen. De andra ska åt det håll varifrån vi kommit. Bara vi tar oss upp ur vår iglodal behöver varken vi eller hundarna känna några vedernödor mer. En meteorologisk utpost ser oss börja den långa utförsbacken och vi njuter strax en överdådig kälkbacksskjuts. Ditzinger i bromsrepet måste sätta till allt han har av naturlig broms för att inte kälken ska gå över hundarna. Slutgiltigt bromsar vi in vår färd på platå närmast ovan riksgränsen. Slutstationen på Sveriges nordligaste järnväg, porten från ödevidderna in till civilisationen. Toralf Lyng från Norge, han som är vår hundspecialist, kan så göra det förståeligt för våra 8 goda grönländare att de nu har gjort sitt för den här gången. Och Lussis och Bamses båtförvillelser känner inte utan oro att de står inför en stor förändring i sin tillvaro. Men vad den innebär är en annan historia.